tycker jag börjar med att säga välkommen då. Ja, men tack. Ja, hej tack. Mattias och välkommen. Hej. Tackar. Och du är ju intressant, tycker jag, ur ett entreprenörsperspektiv. För att du och ditt bolag Jaja. Det var väl jag som startade tillsammans med min syster faktiskt. Okej. Då, som ett projekt först i vårt föregående bolag då, som var Makala, som var telesales och telemarketingbolag. Ja, men Jaja var ju, för den som inte vet, liksom synonymt med SEO i Stockholm och i Sverige under många år. Ja. Och liksom var ju både ett företag som gick i bräschen för teknikutvecklingen, men också kanske ett bolag som var lite i blåsväder på olika sätt. Ja. Så att det är superintressant att få höra din story. Ja, men precis. Nej, men jag tyckte väl inte kanske telesales var det mest spännande, även om vi gjorde spännande grejer även då, för att vi köpte in den första predictive dialen redan 97 någon gång då, som gjorde att vi kunde effektivisera och egentligen skala, för jag funderar på hur länge jag har hållit på med liksom automation och skalning, så är det ända sedan dess liksom. Och så sen så letade jag efter något nytt att göra, och då hittade jag då började ju precis allting med sökmotorer. Det var ju mycket länksidor och sådär. Så att, jag kommer ihåg när du startade där 2000, då fanns ju knappt Google. Nej, Google kom ju till Sverige 2005. Så att det var många år innan. Så att det var ju AltaVista, Yahoo, Evreka. Så jag kommer ihåg att vi hade en pamflett eller ett produktblad för första produkten. Och då stod det syns på 300 000 sökmotorer och länksidor. Just det var USPen. Ja, det var USPen. Ja. 300 000. Ja. Och då var det ren registreringstjänst. Så vi registrerade en gång i månaden. Och så tog vi liksom 300 kronor typ per månad. Just det. Och för då var man ju tvungen att... Det fanns ju ingen sökmotoroptimering då riktigt. Utan det var ju bara en sökmotorregistrering. Ja, men de flesta typ Yahoo, det var ju så här katalogtjänst, eller? Du precis. En länk. Ja, och det här var ju så tidigt så att det var ju till och med som så att det fungerade ju att registrera sig. Du var ju tvungen att registrera dig. Men sen var du tvungen, så kunde du alltså ranka högre om du registrerade dig ofta. Mycket märkligt. Det var liksom den algoritm-alfa-version. Ja, exakt. Så att det var så det började. Och sen så kom ju Google in 2000. Var det 2004 kanske som de kom till Sverige. Och då förändras ju hela marknaden. För då var det ju helt plötsligt var vi tvungna i princip och försöka gå över till en konsulttjänst istället för en ren, vad som ju faktiskt var i princip en enklare SaaS-lösning. Så då hette det inte SaaS, det var ju abonnemangstjänst liksom. Så att, serviceåtagande. Ja. Men back in the day där då, liksom, hur snabbt tog det för Google att bara ta över? För den som inte minns. Jag skulle säga att det gick på några månader, ett halvår kanske lite längre, men och de tog ju 90-95% av marknaden över en natt alltså. Och vi satt ju då med tjänster som vi hade sålt till kanske 3000 kunder som helt plötsligt inte fungerade. Just det. Så att då gällde det ju snabbt som tusan göra om tjänsten och börja göra liksom allting för Google egentligen. För att alla andra blev helt plötsligt helt obetydliga. Så att vi var ju tvungna att göra om det helt och försöka då skapa, för vi vill ju inte gå mot, jag är en produktkille liksom, jag tycker inte om konsulting. Så att det vill jag aldrig bygga. Men jag lyckades aldrig komma ifrån egentligen att ha en konsultlåda. Under alla dessa år liksom som vi körde. Så att, men det tycker man har mycket med SaaS founders också, att det är så här, absolut inte konsult, men samtidigt jag menar, för att bygga en SaaS som är bred måste du ju tycka konsult också på något sätt åt en viss målgrupp, eller måste man inte det? Nej, det behöver man väl inte. Det kommer ju alltid ingå ett visst mått utav customization liksom, så att absolut, vi försöker ju att man vill ju helst oftast bygga in det i lösningen, eftersom vi
eftersom vi värdesätts på ARR liksom, så löpande intäkt, så försöker vi alltid bygga in det. Just det. Och det försökte vi under de åren också att bygga in, så även om det var en hel del konsult, det var ju inte bara en ren SaaS-lösning eller något sånt, utan det var ju väldigt mycket konsulting. Så försökte vi hela tiden bygga effektiva system runt omkring som kunde liksom automatisera det mesta utav jobbet. Får jag bara dubbelklicka där för SEO eller sökmotorsoptimering. Ja. Man tänker ju då att det är väldigt mycket hands-on specifikt för en specifik kund gällande optimering. Vilka automatiseringsgenvägar eller verktyg var ni med och innoverade på där? Det var ju mest kring analys då, så att vi byggde verktyg för att analysera sajten ordentligt. Så att vi kunde sen blir det ju en manuell uppdatering utav det, men då kunde vi ta fram så att säga snabbare och bättre analyser. Så att, och också analysera Googles resultat och vad som fungerade och vad som inte fungerade. Vi spindlar ju i princip hem hela svenska Google liksom, för att förstå vad fungerar, vad fungerar inte och varför flyttar sig ett visst bolag från position nummer 5 till nummer 3 helt plötsligt. Vad är den stora effekten? Så att vi listar väl ut Google PageRank som det hette då. Jag är inte så involverad i den branschen idag, så jag är lite ouppdaterad om det fortfarande heter det. Men för att försöka förstå. Och då kommer ju den stora grejen också med länkars betydelse. Så vi jobbade ju med on-site SEO primärt, och det var ju rätt många år som det var det som var fokus, och sedan så blev det mer och mer länkar. Men det är inte så många som kommer ihåg att år 2004 när Google kommer, då kan inte Google indexera databasdrivna hemsidor. Så att det enda så att du hade en sajt som Jula till exempel eller Jysk, så hade de kanske 25 000 produkter. Men det är 2 sidor som är indexerade på Google. Så du kan inte söka efter en enda produkt. Så att det enda är startsidan och hitta till oss eller kontakta oss-sidan. 2 sidor indexerade på Google. Så att då byggde vi en tjänst där vi byggde om databasen till fast HTML. Och det gjorde vi. Då hade jag ju Daniel Ek som teknikchef. Just det. Och då byggde vi den plattformen, och vi fick ju i princip alla stora bolag som kunder över en natt nästan. Så vi hade problem att hantera. Det var en ganska unik lösning då? Ja, det var en helt unik lösning. Det var väldigt innovativt, men det kanske inte var helt smart långsiktigt, för det var klart som tusan att Google skulle lösa det där själva till slut. Så att det fanns ju... Det var lite opportunistiskt, men det fungerade väldigt, väldigt bra under en period. Men hela den här branschen har ju varit lite så här, har en aura av opportunism också på något sätt ju. Men jag tänkte, kan vi inte dubbelklicka lite på Daniel Ek? Var det en av hans första jobb, eller? Han började faktiskt, jag tror att han var 16 år, så började han på vårt telemarketingbolag som säljare. Han var ju utvecklare redan då. Det har han gjort sedan barnsben. Så att, han var en ung parvel som kom upp till mitt kontor ett våningsplan upp med en CD-ROM, och så hade han programmerat ett redovisningssystem var det han hade programmerat, och så bad han mig att testa det. Men jag fick det aldrig att fungera det där riktigt. Nej. Men sen så startade vi ett webbhotell, och då driftade han webbhotellet under en period. Och sedan så tog jag över honom till Jaja. Och då hade jag en 40-årig teknikchef som jag ersatte med Daniel Ek, 19 år. Vad var det du kände att Daniel hade där som den tidigare IT-personen inte riktigt hade? Utan att slänga någon under bussen så att säga. Alltså Daniel är ju både... Han var ju en otroligt duktig utvecklare, plus att han hade ju förmågan att kommunicera så att icke-utvecklare förstod.
Och var väldigt nyfiken och väldigt driven. Och tänkte väldigt stort, liksom jag gjorde. Redan då. Han tänkte ännu större. Ja, det visade sig senare. Ja. Så att det var väldigt inspirerande. Så han var med oss i 4 år. Har du någon rolig anekdot från den tiden? Ja, just med Daniel vet jag inte riktigt. Men det var, vi hade ju... det var väl mer att vi byggde något otroligt avancerade grejer liksom, till stora bolag. Och samarbetade med Tradedoubler. Och det var i det samarbetet med Martin Lorentzon som de träffades då. Så du var lite matchmaker där på ett sätt? Ja, precis. Det var så. Men vi hade några otroligt roliga år. Och jag sa att när det sen... För sen så fungerade inte den tekniken som vi gjorde då i och med att Google själva började indexera databasdrivna hemsidor, så fungerade inte det. Så att då var vi tvungna att pivota igen. Och hade fruktansvärt mycket kunder som vi helt plötsligt skulle försöka då flytta till en annan. Ja, för då har du en SaaS-modell där du tar betalt per månad, men den lösningen som de betalar för är lite out of date. Så då måste det ju... Exakt. Så då måste vi ha ett nytt erbjudande. Och det var ju inte helt enkelt. Men där fick vi liksom en liten kris direkt efter det då. Men när Daniel slutade, då sa jag till min äldsta vän som jag startade de första bolagen med redan 94. Då sa jag till honom att om vi inte gör någonting speciellt här nu med Daniel, då kommer han att sluta. Och jag lovar dig att vi kommer att se honom på första sidan på Dagens Industri inom 3 år. Jag hade fel, det tog 4 år. Så var han på första sidan. Just det. Så briljant förstod jag att han var redan då. Och Daniel Ek gick ju vidare och startade Spotify där, för den som inte har sett dokumentären eller hängt med. Exakt. Coolt. Jag tror de flesta vet det. Du var ju inne på off-page där, lite brief. Och det var ju en grej jag vill minnas från den här tiden också, det här så kallade länkfarmar. Ja. Och det var väl lite där också, det blev lite spretigt kanske, eller? Ja, precis. Vi var ju väldigt innovativa där. För det tyckte ju Google inte var supernice. Nej, det tyckte inte Google var supernice. Men egentligen så fick vi fick egentligen, det var mer rent tekniskt och hur man kunde leverera. Vi fick ju liksom en storm utav att det var en artikel i Dagens Nyheter om att vi hade fått 500 kunder utslängda ur Google. Just det. Och det korrekta svaret är att 0 kunder blev utslängda i Google, därför att det som hände var att vi hade ju byggt upp egentligen kopior utav kundernas sidor. Och inte ens de var utslängda, utan det var bara det att de behöver ju inte hittas utav en person, så vi hade ju inte liksom www. och så, utan vi hade bara, så att det var 0 sidor, så ingen kunde ha blivit påverkad annat än att vi slutade leverera extra mycket trafik till dem. Så det var egentligen det enda som hände. Så att, men då förstod man att DN back in the days var Sveriges största media liksom, för att det gjorde ju ont. Det tog ju många år att ta sig igen ifrån. Så att vi gick från 100 personer till 22 personer på 18 månader. Något sånt. På grund av den artikeln nästan då? Ja. Inte bara. Det var ju också vår egen förskyllan i form av att vi kunde inte leverera resultaten heller till kunderna. Så vi fick ju såklart mycket körn på det. Och var tvungen igen att pivota till en ny lösning och bygga om hela affärsmodellen. Så att, men den här lösningen där du duplicerade sidor, hur fungerade den i teorin? Eller hur skulle vad var liksom syftet där? Ja, det handlade ju egentligen om att Google inte kunde indexera databasdrivna hemsidor. Så vi byggde upp dem med fast HTML egentligen. Så det var samma
som den tidigare lösningen. Ja, exakt. Så det var egentligen den tidigare lösningen. Och det var egentligen innan vi kommer in på offsite med länkbyggande så att säga. Och där testade vi ju alla typer av tekniker, vilket vi var tvungna att göra liksom. För att se vilka resultat man kunde uppnå. Men det handlar ju om, och man kan ju tycka liksom att men det där är ju inget vidare liksom att göra det. Men samtidigt så jobbar man ju med, alltså vi jobbade ju inte med affiliate-sajter och så, utan vi jobbade ju med de faktiska kundernas sajter, så att det är ju en faktisk produkt, så att och vi jobbade inte med branscher man inte ska jobba med och så vidare, så att det är ju inte om man får H&M att synas bättre på vit blus, så är inte hela världen liksom. Det är inte så mycket skada skedd liksom, annat än att det är en batalj mellan liksom SEO-konsulter och Google liksom, så det är mer så. Ja, men det har ju varit hela tiden liksom Google, det är en kapprustning hela sökmotorsbranschen, för Googles incitament på något sätt är att ge besökaren bästa möjliga resultat ju. Ja, exakt. Men nu ger de ju inga resultat alls, nu ger de bara svar. Ja, exakt. AI-modell, men det kanske vi kommer in på också. Ja, precis. Men okej, då pivoterar det lite grann, och det här med off-page, för det är där jag vill minnas det, länkfarmar och liksom att det blev det liksom ännu mer upprustning, där Google gick liksom och var verkligen emot, och sen så skapades det ju såna här bloggar, det kallades liksom fake-nyhetsportaler och grejer. Ja. Hur involverade var ni i sånt där? Nej, jag skulle säga att vi byggde allt sånt här. Vi testade egentligen allting som kunde skapa värde. Men återigen, så oavsett vad man gjorde, så var det ju så att säga, blev när man nådde resultat, blev första 10 träffarna, blev de bättre eller sämre? Jag skulle säga att de alltid blev bättre, därför vi jobbade bara med som bra bolag som faktiskt sålde de produkterna, men som inte hade lyckats med sitt länkbygge liksom. Men sen så höll vi på med det under en period, men vi gick ganska snabbt över till att bygga riktiga länkar liksom, och snarare jobba med earned liksom, så att med PR-vinkel och så då, eller? Ja, precis. Vi jobbade mer med content, så det blir mer rekommendationer på content, bra content, och även att få ut det contentet ut till de som är intresserade av att skriva om det så att säga. Så att det blev. Men jag blev väl aldrig en liksom outbound byrå på det sättet. Alltså tänker de här som jobbar med HubSpot, och det skrivs artiklar och det är inbound och outbound och det är... Ja, nej, det blev vi väl aldrig riktigt. Sen så gick vi ihop med ett annat bolag, och då blev vi mer fullservicebyrå, så vi började även med att bygga webbplatser och webbhotellstjänster och allt möjligt. Säga vad man vill om det draget, men så vi hjälpte till med det mesta kring kunderna då. Så det var ett antal liksom pivoteringssteg i AI-resan här. Vad vill du, eller vad skulle du vilja skjutsa vidare till liksom unga Mattias, eller en ung entreprenör i samma situation? Det är ju en annorlunda spelplan, men det är ju återkommande trender. Ja, men jag tror lärdomen utav det här, därför det som skedde under de här åren, det var ju att jag förstod ju att det här blir ju en konsultlåda, och jag vill inte driva en konsultlåda. Så att under tiden så byggde vi flera stycken SaaS-lösningar. Och vi byggde ett avancerad egen teknik, så vi byggde marketing automation system som 2008 var mycket mer avancerat än, jag skulle säga, majoriteten utav vad alla bolag använder sig utav idag. Med liksom, där man mäter allting, mejlar automatiskt till säljaren att nu har den här personen varit inne på den här sidan och besökt det här, och så här mycket poäng har de, och du har haft den här dialogen. Det som nu byggs AI-agenter för, det hade vi liksom 2008. Så vi började med marketing automation innan, det var säkert 4-5 år innan HubSpot och Salesforce började med de här grejerna. Så vi låg
Och vi fick förfrågningar om man kunde få köpa plattformen och så vidare. Vi byggde sådana prospecting-verktyg som heter Jaja Leads. Där du då kunde se vilka företag som besökte hemsidan och så. Det sålde vi och hade hundratals kunder på. Och lärdomen här är ju lite grann så här, jag brann ju för att bygga produkt och lyckades bra med att bygga produkt. Men det blev alltid sidoprojekt för att det brann alltid i konsultverksamheten som jag inte tyckte var så spännande. Och rädslan blev då för mig hela tiden i form av att men nu har jag drivit det så här många år, så fanns en rädsla i att men jag förlorar ju allt värde om jag lägger ner konsultverksamheten och bara fokuserar på det andra. Och lärdomen där är att värdet var ju inte i bolaget. Värdet sitter i huvudet. Jag kan ju starta nästa bolag direkt. Ja. Så att jag hade ju många fler bolag i mig. Så värdet satt ju i det jag hade lärt mig och inte i det faktiska bolaget. Så att får man gå tillbaka så hade jag ju brytit loss den delen och sålt utav det. Vilken del? Konsultdelen? Ja, konsultverksamheten och byggt ett eget. För det som vi inte gjorde, det var ju att ta den nya produkten och sätta det i ett eget bolag och ge det egen kärlek, egen finansiering, egen ledning. Utan det var alltid som projekt inom bolaget. Och sen så brinner det i huvudverksamheten. Ja, då går det inte att fortsätta att hålla på med det här som man faktiskt tyckte var det mest spännande och hade mest potential. Just det. Så att när vi kom fram till typ 2011-2012 då bestämde jag mig att nästa bolag som vi har en idé kring som jag känner kan flyga, då sätter vi det i ett eget bolag. Och det blev bolaget som jag driver idag då. Just det. Om man jämför de två bolagen, jag menar, dels så är det ju en internationell prägel på ditt nya företag, medan Jaja var väl enbart verksam i Sverige, va? Typ, eller? Ja. Eller körde ni i Norden? Vi hade lite där runt 2005 så hade vi lite grann nere i några andra marknader. Ja, vi hade faktiskt 10-tal marknader som vi sålde den lösningen till. Så vi hade ett internationellt team faktiskt. Just det. Ja. Så det är intressant att höra liksom skillnaderna där som du har upplevt. Och sen så tänkte jag också, om jag har förstått det korrekt, så tog ni aldrig in kapital i Jaja? Nej, vi tog in väldigt lite kapital initialt. Några 100 000. Och sen så levde vi bara på det som vi drog in egentligen. Förrän vi kom fram till att vi hade krissituation där kring 2006. Då tog vi in lite kapital. Men det var för att täcka kostnader snarare till tillväxt? Ja, snarare så. Medan, som jag förstått det korrekt nu, så har ni tagit in rätt mycket pengar i det här nya citattecken-verksamheten. Ja, det är en helt annan verksamhet. Det är en helt annan verksamhet. Så att FireOn är ju det bolaget som jag liksom alltid har drömt om att bygga. Med en liksom världsledande teknik på en global marknad. Och en produkt som man älskar och ett fantastiskt team. Så att det är det roligaste jag gjort, det jag håller på med precis just nu. Kul. Jag tänkte på, om vi backar tillbaka till Jaja där, en grej som jag vill minnas, det var att jag fick något mejl där ni hade automatiserat fram en film med min hemsida, min logotyp i en typ av marknadsföringskampanj. Och det här var ju där, precis det du nämnde, liksom, det var ju långt innan folk gjorde såna här grejer. Ja. Men det var efter många år, vill jag minnas, att Jaja så här, oj, är Jaja på dekis, vad händer nu? Och sen kom den där och bara, shit, det här var jävligt coolt. Ja. Jag tänker mig att där någonstans fanns också kärnan till ditt nya företag. Exakt, det var så det var. Så vi tog in faktiskt en kille som jag har känt hela mitt liv. Eftersom han är kusin med en av mina äldsta vänner. Och Jens Peter Sjöberg. Och han tog vi in 2015 för att börja bygga. För vi började ju se att allting kommer vara video framöver på alla plattformar.
det såg vi redan 2014-2015 och vi vet ju båda effekten utav video med att skapa känsla liksom. Med bakgrunden i att alltid tänka automation och skalbarhet, så var det som vi började adressera. Så här, hur skapar vi 50 000 personifierade videos? Det var egentligen min fråga till Jens Peter JP då. Just det. Och sen så hade vi då ungefär samtidigt som jag tog in Daniel Ek, så tog jag även in Daniel Eks kompis Patrik Kempe, CK, och så CK tog över som teknikchef efter Daniel. Så han har varit med mig hela tiden, så vi har jobbat 22 år tillsammans. Och han är CTO på FireOn idag. Just det. Och vi tre då, JP, CK och jag, började arbeta med tekniken. De två är ju superstars. Jag är mer försöka hålla ihop och vad är kunderbjudandet egentligen här liksom. Och då började vi med de här personifierade filmerna, och det var ju det gick ju otroligt bra. Vi höll ju på en hel del med e-postmarknadsföring och sådär, och vi såg ju på de första 4-5 kampanjerna som vi gjorde, och vi sålde även de här kampanjerna till andra företag. Vi såg en engagemangsökning med 4 500% i snitt på de här kampanjerna. Så otroligt effektivt. Vi kunde ofta göra ett utskick, och där vi hade fler personer som såg utskicket än vad som gick ut. Så skickade vi 1000 så kan vi ha 1500. Inte att man börjar räkna att det är 20% som öppnat, utan vi har fler som ser videon. Och skälet till det är att det skapar en sån wow-effekt, så att de delade internt på bolaget och även till vänner och bekanta. Så att, och då förstod vi att vi hade någonting på gång. Samtidigt så ville vi ju då skapa en produkt som är en SaaS-lösning egentligen, och inte ett engångsprojekt. För det där hade karaktären av engångsprojekt. Ja, men jag kände ju det, för det kom ju en gång. Ja, också, men exakt. Det här första i alla fall. Exakt. Så att vi hade en på Jajas kontor då på Münchenbryggeriet, så hade vi en gigantisk whiteboard, och vi hade den helt fullklottrad med idéer på bolag man skulle kunna starta baserat på tekniken. Då när vi sen hade vår founding investor på plats, så 2018 så bestämde vi oss för att starta bolaget, så vi startade i januari 2019, och då var det med att göra produktvideos och egentligen ha för både e-commerce, real estate och automotive hade vi som kunder då. Så vi jobbade med Svensk Fast och Lyko och flera stycken andra. Men vi valde efter 1,5 år, någonting sånt, så valde vi automotive som bransch då. Finns ett bilintresse där, misstänker jag då, eller? Ja, lite grann. Inte så mycket mer än andra liksom. Men det vi förstod efter ett tag, det var ju det att automotive utvecklas ju väldigt snabbt. Det är en bransch som har legat efter i mångt och mycket. Men i och med att det är väldigt dyrt att bygga AI-modeller. Det är dyrt att köpa bilar också. Så att det finns ja, pengar precis. Så det är en bra produkt liksom. Men sen är det ju som så att e-commerce-bolagen de vill ju drömma och bygga helt nytt liksom hela tiden. De är inte vana att sitta fast i mallar, medan bilhandeln är helt fast i att tänka Blocket-annons. Så de är vana vid liksom template design, så du får bara göra det här, och det passar oss perfekt då, för att då kunde vi liksom man kan fortfarande göra customization för sig själv så att säga, men man måste hålla sig inom vissa ramar, och det passar vår produkt perfekt då. Jag tänker kring den här första då, liksom prototyputskicket som ni gjorde med Jaja, det var det 2011 eller när var det? Nej, det var nog 2015, 2016 kanske. Ja. Jag tänker, då fanns ju inte riktigt AI. Eller det fanns ju kanske AI, fast liksom på en annan nivå. Ja.
Kan du berätta lite om liksom, processen och tekniken i den mån du kan och vill? Som tur är så kan jag inte berätta så mycket om tekniken. Men det är ju en automationsplattform som ligger i grunden med massor med olika system. Då. Så att automationen är ju liksom det stora. Och AI har ju mer handlat om att polera, så att säga. Va? I form av att så första modellerna handlar mer om att bara ta bort bakgrunder från ett foto. Så du har ett foto på en bil och så har en hemsk bakgrund. Ja, du vill ta bort bakgrunden och så att du kan börja jobba med den, så att säga. Så det börjar ju egentligen där som polering, och nu får det ju stegvis, så får ju AI en större och större roll i det. Så vi kan ju inte leverera det vi levererar idag utan AI, så att säga. Så att... Ja, men jag tänker liksom, för där måste det också ha skett ett antal pivoteringar nu på senare tid då, för nu är det ju liksom ett AI-bolag typ. Ja. Ish. Ja, men det är AI och automation liksom. Ja. Det går inte att göra det vi gör med bara AI, det går inte att göra. Nej. Så att och AI-modellerna går ju framåt väldigt, väldigt bra. Men när vi gör en 30 sekunders film, skulle man göra det med bara AI, då börjar bilen som en BMW och så slutar den som en Mazda. Det fungerar inte. Plus att det skulle kosta 25 gånger mer liksom att göra. För den har inte samma uppbyggnad av automation som vi gör då. Och tokens är fortfarande dyrt. Har ni lärt upp egna såna här LLM-modeller? Eller är det mer att ni jobbar med befintliga modeller? Nej, vi har byggt ett gäng egna modeller som vi jobbar med. Och sen så använder vi LLM-modeller för vissa delar utav hela produktionen. Och det kan ju vara att presentera bilen, vissa delar utav texter och lite sådana grejer. Så att vi använder en del utav det, men inte så mycket som man kanske kan tro. Nej. Men vi är ju där och testar precis allting som man kan aldrig skicka en länk till de ansvariga på creative och tekniksidan och säga, har ni sett det här? Och det har de redan gjort för länge sedan. Då. Så att de testar precis allting som kommer, alla modeller och sådär. Coolt. Vad har du för vision med det här bolaget då? För det går ju så himla snabbt nu i AI-tekniksvängar också. Ja. Ambitionen, målet med bolaget är ju att vi är ju ledande i den här branschen, men det är fortfarande en väldigt liten bransch. Så att och vi har kunder i 35 länder nu och växer ju snabbast i USA, men vi är ju fortfarande, så är vi bara där och skrapar lite grann i ena kanten, så att ambitionen är att bygga ett stort bolag med fokus på precis det som vi gör idag. Men det är ett amerikanskt bolag nu, eller är det? Nej, det är ett svenskt bolag. Ja. Så att vi har huvudkontoret här i Stockholm, och sen så har vi kontor i London och i Dubai, och så har vi lite folk på lite olika ställen. Då blir det lite remote-jobb också, tänker jag mig. Det blir nästan bara remote-jobb, faktiskt. Hur är din uppfattning av vad som funkar bra respektive dåligt med remote-arbetssättet? Och jobbar ni med det på Jaja också? Ja, men så det första remote som vi hade, det var egentligen vår teknikchef då som flyttade till Dubai för, nu säger jag säkert fel, men jag gissar ungefär 12 år sedan, någonting sånt där. Så att det han sa då var att jag kommer att säga upp mig, för att det fanns ju, remote var ju ingenting man höll på med back in the day, så att han sa att distansarbete kanske man eventuellt sa. Ja, precis. Man sa väl det, men det var väl ingenting som riktigt fungerade sådär. Utan man kunde jobba distans, men då skulle man väl ändå infinna sig någon gång då och då liksom. Men flytta till Dubai, det var lite svårare, så han sa upp sig då och så sa jag att det får du absolut inte göra. Han hade ju då ett team med kanske 6, 7, 8 personer utvecklare som satt på Stockholmskontoret. Och
då sa jag att du kommer att fortsätta, eller jag önskar att du kommer att fortsätta som teknikchef. Och det vi gör är att vi kommer att köpa in en jättestor LED-skärm och du kommer att ha direktkoppling hela tiden. Så att han satt på sitt kontor i Dubai, men vi kunde se honom hela tiden och vi kunde prata med honom hela tiden. Så han var på storbildsskärm och så hade han alla sina utvecklare. Så han kunde bara prata med dem direkt egentligen. Okej. Riktig Big Brother. Ja. Sitter där och kollar. Ja, exakt. Men, och det fungerade ju väldigt bra. Och sen så började då utvecklarna i hans team börja kolla. Så, men det ser ganska fräscht ut där. Det är rätt varmt, va? Vad är det där bakgrunden? Det är strand och sol och bad och grejer. Så att det slutade med att flera utav dem flyttade ner och jobbade därifrån i något år. Snyggt. Så att det var så vi började med remote. Så att för oss så är det är liksom så vi arbetar. För vissa roller så fungerar det ju för utvecklare och creatives och sådär, så är det inget problem att jobba remote. Det är väl sälj ibland som man kan behöva lite mer de är ju lite andra djur, så att de behöver också lite mer socialt. Men jag tänker också att autobranschen gillar väl fysiska träffar? Ja, det gör de, men det är egentligen inga problem att göra. Och sen så kom ju covid precis när vi drog igång 2019. Så att 2020, 2021 där, då var det ju covid och då lärde sig ju hela världen att jobba remote. Och alla blev duktiga på att använda Zoom och Google Meet och sådär. Så att det blev ju på ett sätt, det var ju fruktansvärda år, men det blev på ett sätt lättare liksom när världen vaknade igen att jobba remote. Sen så kan jag tycka att innovation och att faktiskt träffas och sitta och jobba, och det som händer vid kaffemaskinen, det är värt väldigt, väldigt mycket. Så att jag försöker besöka kontoren så mycket jag kan och att vi bokar in liksom dagar då vi träffas liksom, kvartalsvis och sådär med management-team och sådär. Men är det både strategiskt då, eller är det mer teambuilding eller en blandning liksom? Nej, det är väl en blandning utav det. Sen så minskar behovet lite grann med att alla blir duktiga på att jobba remote faktiskt. Så att man är lite bättre på att bara slacka varandra eller haddla med varandra eller hoppa på ett möte väldigt snabbt, så att det blir lite mer som i vardagen istället för att man bara ska hålla på och boka möten liksom, utan ja, vi kör ju Discord primärt som vårt kontor liksom. Ja. Har ni någon motsvarande? Du nämnde Huddle. Ja, Slack. Slack gillar inte, för det försvinner allting om man inte betalar för mycket. Jaha, okej. Ja, vi körde Discord, men vi kände att vi var tvungna att gå över till Slack. Men vi är väldigt, väldigt nöjda med Slack nu, måste jag säga. Så att det fungerar bra. Men i Slack har du ju inte liksom olika rum man kan sitta i. Kör ni något, är det Teams ni kör då annars eller? Nej, men vi skapar grupper och så kör vi Huddle där, eller så bjuder vi in till möten liksom. Så att nej, det är bara att skapa olika grupper, så att det tycker vi inte är något problem. Du var ju inne lite grann på det här tidigare, men vad var det du gjorde annorlunda när du gick in i resa nummer 2 här, företag nummer 2 kontra företag nummer 1, för att liksom göra det rätt från början? För då kan man ju se Jaja då, din 25-åriga resa, för du sålde ju din del, va, som jag förstått det, i år. Ja, just det, precis. Sen har jag inte varit aktiv under rätt många år liksom. Ja, sen 2018 då kanske? 18. Ja, det var väl lite längre, men egentligen så hjärtat var ju i den här nya tekniken och Firon sedan 2016 egentligen, 2017 någon gång. Men ja, vad har vi gjort? Ja, dels så vi gjorde ju som så, vi tog ju in en co-founder
co-founder, vd, som var också serieentreprenör sedan tidigare, som vd initialt, i och med att jag fortfarande, när vi drog igång det här, fortfarande var vd för Jaja då. Jag tog över vd-rollen för FireOn i somras här nu. Så att alla är bra i olika stadier. Har varit jätteduktig under starten av bolaget. Och så har jag jobbat med affärsutveckling och bygga upp partnerverksamheten då. Ja, det stora, alltså man har ju lärt sig något otroligt genom åren, i och med att man har testat allt och gått på den ena smällen efter den andra. Så är man ju mycket bättre strategiskt, man tänker mycket mer på olika typer av risker. Man är mer långsiktig, och man kan fundera mer på hur marknaden kan utvecklas på 5 till 10 år, och det perspektivet hade jag inte tidigare. Sen så blir man ju såklart med stigande ålder, så blir man ju en väldigt mycket bättre ledare. För det handlar ju om mänskliga relationer, och det blir man ju bättre på för varje år som går. På vilket sätt har du blivit bättre då, som ledare och på kommunikation? Alltså jag startade ju, jag har i princip inte haft något annat jobb än att starta egna bolag. Så att i början så var man ju en väldigt junior ledare, och man får be om ursäkt för alla dumheter som man har gjort liksom när man har varit vd under de första åren. Där man egentligen är lite för hård egentligen, och inte så duktig på att förstå hur man skapar engagemang på riktigt, och hur man leder folk. Så att det har man ju blivit väldigt mycket bättre på. Hur gammal var du när du startade eller när du kom in på Jaja där? Första bolaget startade jag 94. Det var Studieteknikförlaget. Vi skrev en bok i studieteknik, accelererad inlärning. Och det körde vi något år sedan, och det har faktiskt fortsatt att köra. Vi har sålt den boken som jag skrev under jag tror vi slutade ge ut den boken för kanske 3 år sedan. Eller något sånt. Den håller fortfarande alltså? Ja, det skulle jag säga. Jag hade fått förfrågningar om att jag skulle skriva om den här för något år sedan, men det har jag ingen lust att lägga tid på. Jag tänker för dina barn där, har de haft nytta av den här boken? Ja, det vet jag inte. Jag har ju pratat väldigt mycket om sånt. Jag hoppas det, lite grann i alla fall. Om vi ska lämna ett legacy då, om den här boken inte liksom ens säljs längre, vad har vi för liksom topp 3, 4, 5 takeaways ur den som jag kan ge till mina barn då? Ja. Eller för mig själv? Ja, precis. Och det skulle jag säga är det absolut viktigaste. Det är att man tar sig an ett ämne, så att om det är en hel kurs eller om det är en tjock faktabok som du har i din kurs, eller som du vill lära dig, så är det att tänka som att lägga ett pussel. Så att du tittar ju på pusselbilden över hela pusslet, hur det kommer att se ut. Så du kollar ju på slutresultatet först. Så att om du förstår slutresultatet ordentligt, då börjar du sedan bygga bitarna. Och det betyder att om du ska läsa en faktabok på några 100 sidor som du har tenta på, då ska du börja att läsa liksom framsida, baksida, och sen så går du in och så läser du innehållsförteckningen, och så läser du den flera gånger, och så förstår du varför innehållsförteckningen är som den är. Och så sen så börjar du bläddra igenom, och så läser du bara rubriker och underrubriker, och så tar du igenom hela det, och så läser du alla slutsatser, och så läser du alla ingresser, och så tittar du på bilder, och så läser du diagram. Så att du spenderar mycket tid innan du faktiskt har börjat läsa brödtexten. Och du ska spendera mycket mer tid än vad du tror. För du kan köra en föreläsning om den boken utan att ha börjat läsa brödtexten. Speciellt om den är amerikansk, för de är väldigt duktiga på att upprepa saker i slutsatser. Och det gäller ju mycket bra för de här corporate-böckerna också.
Som ofta är liksom en grundtes. Ja, exakt. Och sen så vill de sälja en bok. Ja, exakt. Så då fyller de på med ord. Exakt. Så att jag skulle säga att du kan hålla ett föredrag om ett ämne ska du kunna göra på liksom 1 till 2 timmar. Då har du, även om det är en 400-500 sidig faktabok, så ska du kunna hålla ett föredrag på den tiden. Sen kan bara skapa upp en mindmap över strukturen i den boken på något sätt. Ja, exakt. Ja, det är ett bra tips. Ja, det skulle jag säga är. Sen så finns det massor med andra grejer. Repetition är också. För det är lite samma, jag tänker på ledning och management också. Det är ju mer liksom, då ritar du ju upp, det här är spelplanen, det här är visionen, det här är det vi jobbar med. Ja, exakt. Och sen kan man gå in och grotta ner på där det behövs. Ja. Och precis så. Och det där har jag haft hjälp med i all innovation och så vidare, i form av att man måste hela tiden, alltså man kan inte fastna i det här skulle vi kunna göra och tekniken, utan man måste titta på slutresultatet. Så att jag pendlar hela tiden mellan produktbladet innan vi har börjat bygga någonting. Utan det är tekniskt möjligt, och så, men hur ser problemet ut? Hur ser problemformuleringen ut? Och vad är det värt att lösa det problemet för kunden? Och hur skulle man i sådana fall sälja in det? Så man rör sig mellan pussellådan, liksom slutresultatet, och rent tekniskt, hur ska det här kunna byggas och hur skulle det kunna skalas och vilken ekonomi finns det i det och så vidare. Så att den tycker jag är nog den starkaste därifrån. Den näst starkaste som jag är otroligt förvånad över att fortfarande inte svenska skolor eller skolsystem tar till sig överhuvudtaget. Och det är repetition. Så att det du lär dig idag kommer du glömma liksom 84% kommer du ha glömt till imorgon. Genom att göra en snabb repetition imorgon så kommer du fortsätta att ligga på 100%. Så att, och så sen så har du 7 dagar senare så ska jag göra nästa repetition, och sen så har du typ 30 dagar och så sen så har du 3 månader. Det är som ett vaccinationsprogram på något sätt. Ja, men exakt. Och skulle du göra de repetitionerna, då skulle du komma ihåg allting. Då skulle du kunna rabbla upp allting som du har lärt dig i skolan. Och det är, tycker jag, otroligt att det inte görs. Och det görs inte inom utbildning för företag heller, utan företag skickar folk på jättedyra kurser, och sen så försvinner all den kunskapen är ut genom sjön, skulle jag säga, nästan alltid. Jag tycker många av sådana här företagsutbildningar och kurser, det är ju mer så här bara inspiration. Alltså det är lite så här, folk kommer dit och sen så bara, det här var inspirerande. Exakt. Sen kommer man tillbaka och så är det same old ju. Ja. Kanske någon liten nyckel man får med sig om man har tur. Ja, men oftast inte. Men man har fina anteckningar i sitt anteckningsblock kanske. Ja. Men hur skulle en skola kunna använda den här metodiken då på ett smartare sätt, tycker du? Jag tror att man skulle lägga upp det på det sättet att man helt enkelt skulle tänka på att vi hoppar inte in och börjar prata om detaljerna i brödtexten i början, utan vi faktiskt lägger tid på att förklara varför de ska lära sig det här, vad är de stora grejerna och vad är det faktiskt vi kommer komma fram till. Och så sen så börjar man ta detaljerna. Och så sen så repeterar vi allting imorgon. Just det. Och så sen så repeterar vi allting om 7 dagar. Och så repeterar man så att man egentligen bygger upp det. För de här repetitionerna, om du har en lektion på 1 timme, så räcker det kanske med 5 minuters upprepning dagen efter. Så du behöver inte göra. Men det är klart att det påverkar, men jag tror att med dagens teknik så går det ju att också lägga den planen ganska enkelt. Där vi kommer att få helt andra studenter som kommer komma ut med en helt annan kunskap. Man kan ju tycka att det borde, alltså det är ju så självklart när du säger det, tycker jag. Ja. Men att det borde liksom finnas med i läroplanen. Ja, alltså verkligen. den typen av strategi. Ja, verkligen. För det är ju det jag minns också från skoltiden. Och jag tänker mig att nu är det väl ändå förändrat på många sätt. Men just så här att man börjar göra saker men man vet inte riktigt varför. Exakt. Och det är ju samma sak i ett företag. Det är så här, gör det här. Som anställd, det är så här, alltså du har ju 0 motivation om du inte vet varför. Nej, precis. Så att... Och då försvinner ju det där med att man bara pluggar för att klara tentan. Liksom. Dagen efter tentan är klar, då är det nästa kapitel. Då är det så här, exakt, något annat, ny bok. Exakt.
Och då hänger man inte ihop i. Så att skulle man lägga upp ett helt års liksom kurs, så skulle jag börja med hela året och egentligen gå igenom hela året. Så jag har redan förstått vad jag ska lära mig under hela året. Nu gäller det bara att nyckla ut sen, idag är det ju bara att gå ut på ChatGPT i så fall. Om man säger, men nu förstår jag vad vi är på väg. Ja. Den här grejen är jag nyfiken på. Då kan man ju springa iväg och lära sig det själv. Ja, exakt. Då har du ju steget liksom före. Ja, exakt. Sitter och väntar på en mossig lärare som exakt. är omotiverad. Exakt. Vad har du tagit med dig av, eller fanns det fler knep? Det är ju 2 bra, starka knep. Eller ska vi nöja oss med 2? Ja, jag tror vi nöjer oss med 2. Ja. Mindmapping pratar om. Det är också alla den typen av... De flesta har ju visuell inlärning som starkaste. Liksom, och då är ju alla sådana knep bra. Liksom, att skriva och rita. Verkligen. Ja, precis. Papper och penna är ju oslagbart. Ja, det är det. Trots att man har fina skärmar nu för tiden. Ja, håller med. Gärna med färger, va? Körde du färger också? Inte så mycket. Men det är jättebra att göra. För man lär sig ju mest när man skriver ner det. Jag tittar ju inte tillbaka på det så mycket. Nej, exakt. Utan det är ju mer liksom att du motoriskt då både samtidigt tänker på det och skriver det samtidigt. Ja, men exakt. Är det någonting i det här som du har tagit med dig liksom i din management-stil? Ja, det skulle jag säga att jag gör. Jag tjatar och repeterar gärna viktiga saker. Och vad är en viktig sak? Nej, men det kan vara allt ifrån mål eller varför vi gör något och liksom påminna om viktiga sätt att arbeta eller om det är mål. Tjat är kunskapens moder. Det handlar ju om det här med repetition. Och så jag tror på att det man själv är övertygad om att vi vad som är nu är, om det är kärnvärden eller om det är viktiga saker som man vill att alla ska tänka på och jobba emot, så är det viktigt att repetera. Och man repeterar för att de ska nästan kunna när jag pratar om de grejerna så vill jag se att deras munnar går, för de vet precis vad jag kommer att säga. För att jag tycker att det är väldigt, väldigt viktigt. Så dels det, och dels det här med, som jag sa, med att förstå slutresultatet. Det här med att hela tiden ha helikopterperspektivet på vad är vi egentligen. För ofta handlar man och så håller man på att prata om det här. Och så är det jätteviktigt, men att man hela tiden tittar liksom på slutmålet. Vad är helikopterperspektivet? Hur hänger det ihop med det här? Så man inte tar felaktiga beslut och springer i fel riktning och sådär. Så det arbetar jag väldigt mycket med. Coolt. Tänkte du skulle få säga lite om framtiden också, men om vi backar tillbaka till Jaja, som jag tänker mig, det finns säkert personer där ute som har en annan relation till Jaja. Kanske några som har jobbat där. Jag menar, jag har ju i mitt team, som vi diskuterade tidigare, för att anställa hos dig. Jag jobbar ju nära andra byråer som har varit och jobbat nära dig, och alla som jag har diskuterat har väldigt gott att säga om dig, så det är kul. Samtidigt så vill jag ju minnas att där när det var, vad ska man säga, bränder i bolaget. Det kan man kalla det. Så fanns det ju lite så här, ingen rök utan eld liksom, vibe där. Och det fanns lite sura personer. Skulle du vilja säga något till en sån som lyssnar? Ja, det beror ju helt på. Alltså vi var ju som flest över 100 personer, så det är klart att vi har ju haft väldigt många personer, så det beror ju på vem den personen är, så att säga. Men och vi var ju också väldigt, väldigt säljdrivna, så vi hade ju väldigt mycket säljare som var med i bolaget. Och det är klart att det är ju det är ju svårt att bygga ett bolag så snabbt som vi gjorde, för det är ju, som du sa, alltså vi var så tidigt ute, och vi var ju alltså vi var sök i Sverige. Så det skrevs ju om oss i Internet World, var ju den stora tidningen då. Det skrevs ju om oss. Ja, jag tänker mig också att även om andra SEO-byråer också jobbade
i vissa gråzoner så var det ju ni som fick ha den hatten. Ja, på något sätt. vi fick ju ta det var väldigt tacksamt för dem att kunna skylla allting på oss. Så att vi fick utstå mycket. Vi försökte ju hela tiden, vi vill ju alltid hjälpa våra kunder, så att vi frammålades ju som någonting som vi absolut inte var. Vi vill leverera en bra produkt med hög kvalitet och vi vill ha jättenöjda kunder. Sen så att jag skulle säga att bilden är kraftigt överdriven, eller den var kraftigt överdriven, och den var inte speciellt rättvis. Men ingen rök utan eld, utan vi låg långt fram, vi tog lite risker och vi sprang snabbt, inte alltid med världens bästa ledarskap. Så att så är det. Så är det helt klart. Sen har det ju varit väldigt många som har gått igenom Jaja som har lyckats helt otroligt där ute, så att och som jag har väldigt bra relation med, så att det är lite både och när man driver ett bolag med och är så pass många, så det är många 100 personer som har gått igenom ett bolag liksom. Så att ja, så är det. Så är det. Jag tänker på SEO. Hur jobbar ni med SEO på Pyron? På Firon. Firon. Ja, precis. Firon. Det är samma som Svingsle, det är för svårt då. Ja, exakt. Ja, vi jobbar väl lite grann med det. Inte så jättemycket. Och skälet till det är... vi jobbar egentligen med mycket content. Så vi skapar mycket content. Så att det är egentligen på det sättet som vi jobbar med det. Inte mer än det. Och sen så försöker såklart att vi syns bra i AI-modellerna. Just det. Men vi är i ett område just nu där vi är i början av en ny bransch med videolösning för bilhandel som det inte söks någonting på i princip. Så att det spelar inte så stor roll just nu hur väl optimerad man är. Och du förstår vad som händer om du söker på någonting med video, så hamnar du på YouTube för någonting helt annat. Så att det är väldigt svårt att få Google att förstå vad någon faktiskt söker på, så att säga. Det är också svårt när man ska innovera en ny typ av liksom, genre. Ja, exakt. Folk söker ju inte på det såklart. Nej, så är det. Utan det är annan typ av tillvägagångssätt att nå ut till kunderna då. Du var inne på det tidigare och liksom min bild av Jaja har ju alltid varit också att det är jag vet inte hur det är nu, men att det var en väldigt säljdriven organisation. Ja. Och du kommer ju från säljet liksom. Ja. Hur har ni satt upp säljet kring Firon? Och vad liksom, alltså jag tänker utifrån en entreprenör kanske som lyssnar eller en nyfiken person, vad kan man lära sig av dig då som har så många år under bältet i det här? Så som vi har gjort det, och det är klart det är en helt annan grej om man kör det bara i Sverige eller om man kör det mot många marknader. Så vi har ju, vår största marknad är UK och vi växer snabbast i USA. Men vi har kunder i 35 länder. Och vi har ju då och det gäller ju liksom när man går in i en ny marknad, så är det ju så man säljer ju först till early adopters och visionaries liksom, och sen så tar det ju tag innan man har stora mainstream egentligen, och att komma in till mainstream, att bli stor i en marknad, då gäller det ju, det finns ju en ganska gamla boken men fantastiska boken som är Crossing the Chasm. Och den tror jag ju blind på, och den handlar ju egentligen om att du ska vara en stor fisk i en liten damm, så att man egentligen börjar med ett mindre geografiskt område eller en bransch, och man försöker bli så stor som möjligt där. Så det är bättre att vara stor i Jönköping än att vara väldigt liten i hela Sverige liksom. Och för vår del så handlar ju det om att man går in och maximerar ett land. Sen så kan det vara lite olika, för att
För att ett visst brand kan ju då säljas, som Volvo kan ju säljas i många, och då kan man ju ta med sig den trusten så att säga. Så det gäller ju att sälja till kunder som pratar med varandra och som man kan träffa båda två på en mässa. Så att man kan få liksom know-how, för att det är svårt att sälja. När ingen någonsin har hört talas om dig så är det väldigt svårt att sälja. Spelar ingen roll hur bra produkt som du har eller vilket problem som du löser. Så att och för att bygga det så gäller det ju att vara närvarande och börja skapa kunder. Så att så som vi gör det är att vi har ju ett direktsäljsteam som jobbar mot de största bilhandelsgrupperna ute egentligen i Europa och i Nordamerika. Och sedan så jobbar vi in oss med partners, så att för partnern har då kanske 1000 kunder, så de har ju redan den trusten i marknaden, plus att de kan lära oss hur marknaden fungerar och hjälpa oss med olika integrationer och så vidare. Så att vi går mycket via, så vi låter partners gå i bräschen egentligen in i marknader. Så att vi har idag ingen som sitter i USA, utan vi kör mot USA utifrån. Remote liksom. Och remote. Det är tacksamt när de pratar engelska. Ja, det är tacksamt. Och det är därför vi också satsar ganska hårt Frankrike, om du inte pratar franska. Ja, exakt. Och det är därför vi satsar ganska hårt i England då, så att från London, så att vi går via London in i USA då. Men då är det klassisk telefon. Nej, det är nästan ingen telefon. Nej. Det är ingen som svarar på telefon. Så. Nej, telefon är det inte, utan vi bygger mest med partners och stödjer partners egentligen. Och sen går vi lite direkt mot Nordamerika, mot vissa lite större. Och då är det mycket, vi investerar stort i att vara med på den största konferensen i USA. Så där brassar vi på ganska ordentligt. Klassiska såna marknadsförings-IRL-åtgärder. Ja, exakt. Det är lite motreaktion efter covid kanske, va? Ja, precis. Jag tänker, jobbar ni med automation också i uppsökandet för kalla kontakter? Ja, men det gör vi. Jag tänker ni som har... Ja, precis. Det är DNA på något sätt. Ja, det där har vi ju i DNA, så att det här är ju i mångt och mycket bästa tidpunkten någonsin och för entreprenörer att bygga nya bolag. Och har man jobbat med automation och skalbarhet under så lång tid som man har gjort, så är det otroligt spännande tider. För helt plötsligt kan allting är på steroider i form av vad man kan göra. Men jag tror att det kommer att innebära att vi kommer att springa mer på mässor och den mänskliga relationen kommer att bli viktigare. Ja, men det här dead internet theory, vi är ju där nu på ett sätt. Ja. Alltså, sociala medierna är ju bara liksom, det är mycket AI-slopp. Ja. Och min dotter sa till mig, hon är ändå liksom nästa generation. Hon kollade på något klipp och så bara, jag fattade inte att det var AI förrän det var slut liksom. Nej. Så att vi är ju där nu. Ja. Och jag tänker just när det kommer till automation, jag menar, vi får ju alla liksom en jävla massa AI-genererade mejl. Ja. Så att vi blir ju också liksom mer benägna av att filtrera bort det. Antingen med hjälp av smarta filter eller bara liksom, ja men det här är spam, bort med det liksom. Ja. Har du några så här smarta hemligheter där i hur ni jobbar? För det är ju en kapprustning där också. Allting är en kapprustning. Ja, precis. Ja, och man ser, jag menar, våra inboxar, det har ju känts som att de har varit fulla ganska länge, men det blir bara värre och värre för varje vecka som går nu, ser man ju. Och det måste ju vara en otrolig efterfrågan på besöksbokning och utvecklingstjänster. Jag skojar. Man får ju 30 om dagen. De står ju inte ut riktigt. Det vi försöker göra är ju 10 kalla leads-möten per dag hela tiden. Exakt, det är helt otroligt. Så att det får man väl sätta in någon
AI-agent som rensar det helt automatiskt baserat på vissa sökord. Ja, men jag har ju tyvärr också hela mitt entreprenörsliv levt i min mailkorg. Ja. Men jag känner ju att jag vill ju mer och mer inte vara där. Alltså. Ja. Jag vill ju ha en AI-agent som bara så här, hanterar grejer. Exakt. Ja. Exakt. Fy fan. Ja. Ja, men precis så är det. Därför att man kan inte... Och då kan det vara bättre att det är någonting du missar än att du faktiskt håller på och lägger tid på det där. För det är helt onödigt. Men det vi gör är ju att försöka att personifiera det på ett sätt så att det faktiskt blir... För jag menar, det måste ju vara relevant. Det är inte bara skickat mejl, utan det ska ju faktiskt konsumeras och det ska faktiskt leda till någonting. Så att vi är ganska sparsamma, skulle jag säga. För att vi jobbar mot ganska stora kunder, så det tar ganska lång tid att liksom, så det handlar mycket om förtroende och så att så vi hela tiden måste jobba lite mer högre upp i fannen liksom, så man inte bara är där och håller på och tjatar in möten liksom, så att lite högre kvalitet liksom. Vad har du för spaningar in i framtiden då? Gällande automation och AI? Om vi utgår ifrån den nisch du är i, men expandera på det stora hela. Liksom, vad är din vision av samhället om 10 år? Ja. För att man har ju, det känns ju som det går upp och ner gällande hype-rösterna. Ja. Och för något år sedan då satt man här och bara shit, AI kommer ta alla jobb, AI kommer ta liksom, och göra allting. Och sen har det ju varit ganska flatline känner jag gällande vad som har hänt där ändå. Ja. Jag tror att det kommer öka. Egentligen det som AI löser är ju att ta bort repetitiva manuella uppgifter. Det är ju framförallt det som är alltså enklare manuella repetitiva uppgifter. Som att fylla i CRM-systemet med grejer. Eller att bocka av saker eller dubbelchecka och så vidare. Väldigt mycket sånt som människor inte ska hålla på med. Så att, och då kommer det ske en massa med effektiviseringar, och så ser man att men nu kan vi ta bort hälften av personalen från det här. Men det som alltid händer då, det är ju att visst, vissa kommer säkert att ta bort en del under en period, men folk kommer ju bara jobba med det som människor ska göra, och det är att vara kreativa och bygga mänskliga relationer liksom. Så jag tror att vi kommer att vi kommer att bli mänskligare på grund utav tack vare AI-tekniken. Det tror jag faktiskt blir en effekt, för vi kommer ha tid till att tänka mer och bygga bättre relationer. Därför att vi slipper att sitta och mata in och göra repetitiva onödiga grejer. Sen kan man ju såklart dra det där, det beror lite på hur många år vi pratar om här liksom. Men om man kollar, det är i alla fall vad jag tror under närmsta 5-10 åren, så tror jag tror inte man vågar säga 10 år, jag tror man säger 5 år. Ja, men jag satt där tidigare i podden och det var något år sedan liksom, man snackade med AI-experter och vi pratade singularitet och liksom den här horisonten man inte ser bakom X-maskina och allt sånt där. It's nice. Jag vet inte, det känns som det blir mer abstrakt vad som kommer hända, jag vet inte. Ja. Och sen är det ju också det här med IT-bubblan som du också var med om när den begav sig. Med hypade, upplåsta bolag, och vi ser ju en trend nu också där liksom AI-bolagen hypar upp varandra här och ger varandra pengar för att köpa av sig själva typ, och sådär. Det är kreativt. Det är ju kreativt, men sen när det kokar ner till det så är det ju så, okej, vad är det för business results man kan få av det här då? Ja, precis. Liksom, vad är det värt? Ja. Och inte bara så att vi kan göra coola Studio Ghibli-versioner av familjebilder liksom. Ja, det är svårt att säga om, och men och jag tror ju att vi kommer att se en produktivitetstillväxt som är enorm här framöver under närmaste åren. Det går ju aldrig riktigt så snabbt som man tror, men det känns ju att det bubblar, så att alla i alla fall medelstora stora företag har ju det här som key initiative i varandra styrelserum, eller bör ha i alla fall. Så att det kommer hända väldigt, väldigt mycket närmaste åren.
Men det är väldigt svårt att säga om vart det tar vägen. Men om man bara tittar på sitt eget bolag så innebär det att vi blir ju redan liksom effektivare precis hela tiden. Så det är vecka för vecka så ökar vi ju vår egen produktivitet i hur mycket vi utvecklar saker. Det är mycket, mycket snabbare att utveckla saker. Vi kommer att få förbättra vår kontroll på siffror och nyckeltal och kundnöjdhet och kommer att jobba med kundrapportering i världsklass kommer vi att bygga. Så vi kommer att få en otrolig kvalitetshöjning i hela liksom, operations, i hur vi hanterar allting. Så det är väldigt spännande och det kommer att vara några kvartal här nu som vi kommer komma ut med väldigt spännande grejer. Och sen vart det tar vägen sen, vi är ju ett litet bolag så vi har ju bara en väg och vi ska ju bli mycket, mycket större så att vi kommer ju rekrytera mer folk så att säga. Men hela tiden tänka på så att säga, kan vi automatisera mer innan vi börjar rekrytera nästa och så vidare. Ja, men det är precis som du säger. Jag tycker, liksom, man kollar på Klarna till exempel som sa upp en jävla massa människor och ersatte med så här, kundservicebottar. Ja. Det var ju liksom den trenden man såg då för något år sedan, 1,5. Ja. Men de jag har pratat med, då är det ju mer inne på ditt spår också. Det är ju så vi tänker själv, liksom, att hur kan vi skapa mer värde med det vi har? Alltså det är ju så, liksom, hur kan man växa? För att ha duktiga medspelare är ju liksom key. Ja. Och se till att enabla teamet att kunna leverera vassare saker. Exakt. Med mindre input egentligen. Eller ta bort repetitiva, tråkiga arbetsuppgifter. Just det. Så jag tänker liksom där, ni har ju en stark liksom R&D i själva SaaS-motorn såklart. Ja. Men hur jobbar ni aktivt med liksom AI-utveckling, AI-innovation, labb- och testexperiment för hela teamet? Typ så, men säljare eller folk som kanske inte så här är inne i utvecklingen. Där har vi ett flertal projekt och såklart så är det som så att de mer tekniskt lagda avdelningarna, de har ju kommit längst i det här så att säga och de är ansvariga också då för att deploya det här in i andra avdelningar så att vi har egentligen en prioriteringslista där vi liksom deployar AI-agenter för olika tasks då. Vad kör ni för agenter? Det är flertal olika varianter. En del N8N och lite annat. Men jag är inte så involverad in i själva hur det görs så att säga, utan är mer där på men ge ett exempel då på en task som en sån idésprutan kring hur vi ska göra. Så att, sen så har vi precis bytt till ett nytt CRM-system och det har tagit lite längre tid än vad man hade hoppats. Så att, vi har väntat på vår korrekta data och så den blev klar för 2 veckor sedan. Så det är nu som vi deployar det mesta utav det som vi har haft en kartbild för sedan ett år tillbaka. Jag tänkte de här AI-agenterna, har du några så här inspirerande exempel på vilka tasks de får? Bara så att, för att alla sitter och funderar på hur kan man använda AI-agenter nu på smarta sätt liksom. Ja, precis. Dels så kan du ju, alltså det finns ju, man vet inte var man börjar och var man slutar, det går ju att göra allting, men du kan ju i kundrapportering så kan du ju exempelvis göra så kan du ju bygga promptar för att den kan hitta data som är relevant och dra slutsatser som du inte klarar av att göra knappt på en vecka om du ska titta i Google Analytics eller vad det nu är och i några andra databaser och så vidare. Så att kundrapportering kan du bygga otroliga grejer kring om du då är B2B-bolag och sedan så kan du ju göra påminnelsemail. Vi låter ju inte den skicka någonting, men vi kan däremot skapa mail som ligger i utkorgen och som den editerar och då lär den sig vad vi editerar. Så att vi har ju väldigt många partners och de partnersna har väldigt många partnersäljare.
som vi då kan, och de använder vårt demotool och sales enablement tool, och vi ser ju all data. Och det här är ju omöjligt att skapa en relation med alla dessa människor och kunna hålla den kommunikationen baserat på vad som händer i systemet. Just det. Nu kan vi göra det, så nu kan vi då ha en som är en partneransvarig, kan ju då ha i utkorgen, så kan de ju då ha mejl som ligger färdigskrivna baserat på all historik vad vi har diskuterat. För allting som diskuteras med dig som partnersäljare, det ligger ju digitalt. För det är en transcription av möten och allting ligger ju digitalt. Så det går ju då att skriva ett betydligt bättre mejl än vad jag klarar av själv att skriva till dig på en timme. Liksom. Snyggt. Ja. Alltså då har man 1000 mejl där att gå in och godkänna för utskick så att säga. Ja. Bara där tar det lång tid också. Kolla igenom allting. Så är det. Så de flesta kommer jobba mer initialt. Så man kommer få en högre produktivitet, men folk kommer ju faktiskt att jobba mer. För agenterna tar ju tid att lära och träna och ändra på och höja kvaliteten med. Sen är det lite läskigt att tänka då, för att jag menar, det finns ju ett såklart slutmål här, och det är ju att partnersäljaren går in och tittar på. Så istället för att de börjar från scratch och så skickar de 3 stycken mejl till partnersäljarna som personen är ansvarig för, så skickar de 50 med högre kvalitet. Det är det vi ser. Sen så editerar ju hon alla de här mejlen, och så lär sig AI och så blir den bättre och bättre och bättre. Och så kommer det ju en dag inom, jag vet inte hur länge, när hon säger nu, låt den skicka. Jag har ingenting att editera. Nej. Den är bättre än vad jag är. Och den dagen kan man ju både drömma om och tycka är lite läskig. Vad gör man då? Nej, då har man ju tagit bort den arbetsuppgiften, så då får man väl gå tillbaka och titta på vad man kan göra som nästa effektivisering eller kvalitetshöjning. Och det som då händer, eftersom det där är ett arbete som har tagit ganska mycket tid, så innebär ju det att då kan man gå tillbaka och så kan man titta på att flyga till kunden och ha ett möte istället. För helt plötsligt så får du ju väldigt mycket mer tid. Just det. Så att, och det finns alltid mer grejer att göra. Så att, jag tror första... eftersom de flesta bolagen har en ambition om tillväxt, så är det mer det som man kommer titta på. Och så då skapar det ju tid för vad då? Ja, det skapar ju mer tid för högre kvalitet, kreativitet och mänskliga relationer. Verkligen. Eller hur? Så jag tror vi kommer se en positiv utveckling på den sidan. Även om första tanken kanske är att det kommer att bli mindre. Det tror jag inte. Mattias, har du några intressanta lifehacks som gör att du behåller fokus, energi och ett driv även när det är tufft? Ja, jag skulle säga att det är lite tillbaka till pussellådan. I form av att jag hela tiden försöker att... Jag har ju en vision för både bolaget och mig själv kanske. Men jag har en vision för bolaget, vad jag tror att bolaget ska vara om x antal år framåt. Och vad jag tror om marknaden och hur den kommer att se ut. Och efterfrågan i marknaden. Och då ser jag ju en bild av hur bolaget kommer att vara på den marknaden. Så att ofta om man får problem, så försöker jag hela tiden tänka, okej, hur påverkar det det slutmålet? Och då kommer man ju fram till i 99,någonting% att det påverkas inte. Utan det enda, om vi då har ett problem, det enda som har hänt är att vi har tappat några månader liksom, eller vi får ett problem, men kommer vi fortfarande kunna uppnå detta? Det kanske tar lite längre tid att uppnå detta, men vi kommer fortfarande göra det. Och det skapar ju en bra känsla och trygghet liksom. För att orka ta tag i problemet och kuta vidare. Ja, jobb behöver göras. Jobb behöver göras.
Ja. Men jag tänkte också på det privata planet där liksom. Ja. För du är ju inte i Sverige hela året, utan du sticker ju få lite D-vitamin. Ja, precis. Exempelvis. Liksom. Precis. Det känns ju som en liten lifehack. Ja, men det är lifehack. Sverige är ju fantastiskt på nästan alla sätt förutom vädret under halva året. Då är det kul att åka skidor, men ja, nej, det är inte världens bästa väder. Nej. Så att vi bor utomlands en del av året, så jag flyger väldigt mycket fram och tillbaka. Det är inte det roligaste, men jag tycker att det fungerar bra. Mm. Så att, och det är ju med barn och sådär, så är ju inte det enklaste. Det är ju kanske lite drömmen för alla liksom, att man skulle kunna få, men det är ju väldigt svårt att få ihop med skolgång och allt sånt där liksom. Så att det tror jag däremot kommer bli mycket vanligare framöver. Men dina barn är i skolåldern? Eller? Mina söner, de är lite äldre, så de är 21 och 25. Och, så det är studier och entreprenörskap som är på bordet för dem då. Men de hänger med er ner? Ja, de är där. I början så följde de med i 2 år faktiskt. Så att jag frågade om de ville följa med, och det ville de göra. Så att de hängde på i 2 år, och sen är de tillbaka och gör sina grejer här nu när de är stora. De är vuxna liksom. Tror att går de i pappas fotspår också gällande automation och entreprenörskap? Ja, det skulle jag säga. En håller på med det just nu, och vi får se hur det blir med äldre brorsan. Då blir det en sån här generationsskifte då i bolaget så småningom kanske? Ja, kanske inte just i det här bolaget, men de har ju fått stå ut med väldigt mycket entreprenörskapsdiskussioner sedan ung ålder. Apropå det, liksom att vara pappa och entreprenör och hela den biten. Är det någonting du liksom har tagit med dig, eller liksom något som du känner att du borde ha gjort annorlunda, eller alltså att det har påverkat din familjekonstellation på något sätt när det har blåst tufft? Ja, det är klart att när det har blåst tufft, så är det klart att man har lagt lite för mycket tid på jobbet, men alltid försökt att lägga så mycket tid som det bara är möjligt på barnen. Barnen är någonstans viktigast. Så att åkt på mycket resor tillsammans och haft mycket diskussioner och så vidare, och när man till slut kommer ur de unga åren och tonåren, som kanske inte alltid är den roligaste perioden, och man märker att det är ju att de fortfarande vill hänga väldigt, väldigt mycket, och att vi åker på mycket resor tillsammans och sådär, så om man har en jättebra relation, så då känns det bra i magen att man har lyckats med det. Grymt. Mattias, är det något jag borde ha frågat som jag har glömt att fråga? Nej, det tror jag inte. Har vi täckt ut det mesta? Jag tror jag täckte allt. Grymt. Det var superkul att prata med dig. Ja. Tack för att du kom hit. Stort tack. Och jätteroligt.